Kammaren går vidare till punkt 12, debatt om infrastruktur och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraternas svar på interpellation 413 av Adrian Magnusson, Socialdemokraterna, en ny förköpslag för bättre bostäder i landet. Och ordet går inledningsvis till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman! Adrian Magnusson har frågat mig om jag ser någon anledning att agera med anledning av vad som hänt i Perstorps kommun och utreda förutsättningar för en ny kommunal förköpslag. Jag vill inleda med att understryka att återupprättandet av tryggheten i Sverige är en högt prioriterad fråga för regeringen. Alla människor, oavsett boendeform, har rätt till en trygg boendemiljö. Regeringen bedriver ett brett arbete för att öka tryggheten i samhället. Det handlar både om att stärka brottsbekämpningen och om åtgärder som mer direkt tar sikte på tryggheten i våra bostadsområden. I egenskap av statsråd är jag förhindrad att uttala mig om kommuners eller myndigheters hantering av enskilda fall. På ett allmänt plan är det dock viktigt att framhålla att det finns rättsliga verktyg för att ingripa mot fastighetsägare som inte förvaltar sina fastigheter på ett godtagbart sätt. Genom hyreslagen, det vill säga 12:e kapitlet jordabalken, och i bostadsförvaltningslagen finns skyddslagstiftning som gör det möjligt att ingripa mot hyresfastighetsägare som missköter sina fastigheter. Det kan handla om åtgärdsföreläggande, förvaltningsföreläggande eller ytterst tvångsförvaltning. I vissa fall kan även andra åtgärder aktualiseras, såsom att med stöd av plan- och bygglagen förelägga en ägare att på egen bekostnad riva en förfallen byggnad eller att med stöd av expropriationslagen expropriera en grovt vanvårdad fastighet. Expropriationslagen kan användas även när en vanvårdad fastighet inte erbjuds till försäljning. Regeringen bedömer att det befintliga regelverket ger tillräckligt skarpa verktyg för kommuner som behöver ingripa mot oseriösa hyresvärdar som inte förvaltar sina fastigheter på ett godtagbart sätt. Med det sagt fortsätter regeringen att noga följa utvecklingen på området. Tack. Tack så mycket. Och till debatten har även Anna Wallentheim, Socialdemokraterna, anmält sig. Nu går ordet till interpellanten Adrian Magnusson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr talman. Den här interpellationen har sin grund i ett besked som kom för några månader sedan, nämligen dess att fastighetsbolaget Kupolen i Perstorps kommun gick i konkurs. Kupolen är en av de största fastighetsägarna i Perstorp och har ägt 450 lägenheter. Det är inte en liten mängd med tanke på att Perstorps kommun har sammanlagt lite över 7 000 invånare. Det här fastighetsbolaget i fråga har uppmärksammats i en rad granskningar i en rad olika medier. Det har skrivits om människor som bott i undermåliga lägenheter. Tidningen Hem och Hyra skrev så sent om igår om hur bolaget kontaktat gode män runt om i landet för att jaga hyresgäster. Kraven för att få ett hyreskontrakt i delar av Kupolens bestånd i Perstorp har medvetet satts mycket lågt. Det har varit tydligt att med undermåliga lägenheter försöka locka till sig människor som av olika anledningar inte har möjlighet att göra något annat än att tacka ja till den bostad som finns. Det har vidare skrivits om Migrationsverket placerat människor i lägenheterna, människor som är i en utsatt situation och som är glada att överhuvudtaget få tak över huvudet. De människor som redan bott i Kupolens bestånd, herr talman, har fått se sina bostäder bli allt mer undermåliga när underhållet inte sköts. Det är minst sagt ett bekymmer och jag har själv sett det på plats i Perstorp. Mögel i lägenheter, balkonger som inte kan användas och trasiga fönster som inte byts ut. Det är några exempel på de här bostäderna som människor tvingas leva i kan se ut. Framtiden för hela det här fastighetsbeståndet i Perstorp är nu ovisst och ingen vet vad som kommer att hända med de här 450 lägenheterna. Det finns en stor oro både bland de som bor i lägenheterna men också bland kommunledningen i Perstorp för att ett oseriöst fastighetsbolag som kanske bedriver en ännu sämre bostadspolitisk idé än vad Kupolen har gjort köper upp fastigheterna. I den bästa av världar så hade en kapitalstark ägare gått in och köpt upp de här fastigheterna. Det hade kunnat leda till en upprustning förhoppningsvis och att människor fick drägliga bostäder. Kommunstyrelsens ordförande Ronny Nilsson menar i artikeln från Hem och Hyra att så dock är osannolikt och jag håller med honom. Herr talman, något som hade kunnat göras för att så att en ny oseriös köpare kunnat motas i grind, det hade varit en kommunal förköpslag. Alltså att kommunen i Perstorps fall kunnat gå in och köpa upp de här fastigheterna eftersom det är så viktigt för Perstorps kommun.
Det hade kunnat göra att allt för låga inkomstkrav, bostäder som förfaller och det fortsatta hänvisandet av människor till undermåliga lägenheter i Perstorp kunnat undvikas. Lägenheter hade renoverats och i det fall då det inte går kanske fördrivas. Det här med en förköpslag, herr talman, det är ju ingen radikal ordning. Sverige har haft en kommunal förköpslag och skulle mycket väl kunna ha det igen. Utredningar har föreslagit det. Ministern, så vitt jag kan utläsa, avvisar den här tanken i sitt svar och går istället igenom annan lagstiftning som han menar skulle kunna lösa den här situationen. Men ingen lagstiftning som skulle kunna stoppa en oseriös aktör från att köpa upp konkursboet och fortsätta med den djupt skadliga bostadsförmedling som bedrivits i Perstorp. Herr talman, bostaden är en rättighet. Människor ska inte behöva leva i lägenheter där de är rädda för att gå ut på balkongen, där det blåser genom fönster som inte byts ut eller där möglet kryper upp längs med badrumsväggarna. Varför är ministern så avvisande till att gå vidare med frågan om en kommunal förköpslag när till och med en utredning som den här regeringen var inne och ändrade i tilläggsdirektiven till har föreslagit det? Det är tydligt att oseriösa fastighetsägare finns på svensk bostadsmarknad och att det behövs kraftfulla verktyg för att komma till rätta med de problem som finns. En kommunal förköpslag är ett sådant kraftfullare verktyg. Ska vi bekämpa social dumpning på riktigt och kunna bidra till att människor i landet får bättre bostäder så behöver vi bättre verktyg. Och om vi har en kommunal förköpslag kan vi komma en bit på att bekämpa den här sociala dumpningen som pågår i vårt land och ge människor bättre bostäder. Tack, herr talman. Tack så mycket. Då går ordet till Anna Wallentheim, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag väljer idag att hoppa in i den här interpellationsdebatten därför att det bland annat rör Perstorps kommun. Och det är en liten kommun i min valkrets där konsekvenserna blir mycket större när något går fel. Perstorp är en av Sveriges minsta kommuner när det gäller invånarantalet med lite drygt över 7 000 invånare. Det är en plats med en stark industriell tradition där många känner varandra, där man har nära tillgång till natur. Men det är också en kommun där arbetsmarknaden är begränsad, där de socioekonomiska utmaningarna är stora och där möjligheten att välja bostad inte är självklar. När ett enskilt bolag äger så mycket som 450 lägenheter i en så liten kommun som Perstorp, men då handlar det inte längre bara om fastigheter. Det handlar om människors hem, om trygghet och om vardag. Jag har själv mött de berättelser från boenden som vittnar just om svartmögel, eftersatt underhåll och en känsla av att ingen riktigt tar ansvar. Jag har också tillsammans med interpellanten Adrian Magnusson varit och besökt några av de här lägenheterna och träffat de som bor där. Det är inte värdigt, det är inte rimligt och det är inte den bostadsstandard som vi ska acceptera i Sverige. Bara hur illa skött de här fastigheterna och lägenheterna är skulle kunna vara en debatt i sig. Men när nu fastighetsbolaget har gått i konkurs, då skapas ju en ny oro. Inte för vad som har varit, utan för vad som ska komma. Vem tar över? Blir det bättre? Eller riskerar det att bli ännu sämre? Herr talman, ministern hänvisar i sitt svar till att det finns verktyg. Vi har hyreslagen, vi har bostadsförvaltningslagen, vi har tvångsförvaltning med mera. Och ja, det är verktyg som finns. Men det är ju inte vad den här interpellationen handlar om. Och därför måste vi prata om det som min kollega Adrian Magnusson lyfter i sin interpellation. Nämligen synen på en ny kommunal förköpslag. Därför att i en kommun som Perstorp, då får ju konsekvenserna helt andra, eller då får ju en konkurs helt andra konsekvenser än vad det skulle få i en storstad eller i en stor kommun. Här finns inte en bred marknad av alternativa hyresvärdar. Här finns inte möjligheten att välja bort en dålig värd. Här blir människor kvar. Det är därför frågan om en kommunal förköpslag är relevant. Inte som en universallösning, men som ett verktyg att kunna använda för små kommuner. Det blir ett verktyg att kunna agera, ett verktyg för att kunna säkra långsiktighet och ett verktyg för att sätta samhällsansvaret först. Herr talman, jag hade önskat ett svar på Adrian Magnussons fråga och jag undrar därför om ministern skulle kunna svara på om han är öppen för att åtminstone utreda frågan igen. Därför att vi behöver samla fakta, vi behöver se vad som faktiskt skulle kunna göra skillnad. För när människor känner oro för sina hem, men då räcker det ju inte att säga att det finns andra verktyg.
Det är det här verktyget vi efterfrågar. Det skulle vara så otroligt viktigt för Perstorps kommun. Så då måste vi ju fråga oss, vad är det som verkligen fungerar? Och om de verktyg vi har inte räcker till, är det inte då statens uppgift att vara beredd att se över andra lösningar? Tack, herr talman. Tack så mycket. Då går ordet till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag kan ju som sagt inte uttala mig om förhållandena i det enskilda fallet, men när det gäller olika typer av fastigheter där det finns problem så finns det alltså redan lagstöd för att ingripa, inte minst mot misskötta hyresfastigheter. Därför menar jag att det inte är relevant att ta upp de åtgärderna i en debatt som handlar om precis vad Adrian Magnusson sa, att det ska finnas kraftfulla verktyg. Det som är nackdelen med det som interpellanterna lyfter fram, eller debattörerna lyfter fram, är ju att en fastighet behöver komma ut på marknaden för att kunna tillämpa förköpslagstiftningen. Det som finns i jordabalken och i PBL som jag redogjorde för är ju verktyg som en kommun kan gå in med och som man kan gå in med utan att en fastighet är till försäljning. Det finns möjlighet till åtgärdsföreläggande i 12 kapitlet jordabalken. Det betyder i praktiken att en hyresvärd kan åläggas att åtgärda brister i lägenheten. Det verktyget finns i lagstiftningen. Det finns också ett verktyg där hyresnämnden kan meddela upprustningsföreläggande enligt den 18 paragrafen i jordabalken. Det är alltså inte en fråga om mindre fel och brister då, utan ett mer grundläggande krav på att en lägenhet ska hålla en acceptabel standard vad gäller bland annat uppvärmning, tillgång till varmt och kallt vatten och möjlighet till matlagning. När problem inte bara handlar om en enskild lägenhet utan om en hel fastighet, att den förvaltas dåligt, finns ett särskilt lagstöd i bostadsförvaltningslagen. Det finns också möjlighet för hyresnämnden att gå in med förvaltningsföreläggande. Om ett sådant föreläggande inte bedöms räcka finns möjlighet att gå vidare till tvångsförvaltning. Och det finns dessutom möjlighet för kommunen att ytterst ta över en fastighet genom inlösen om läget är så allvarligt att inte ens tvångsförvaltning räcker. Och som inte det vore nog så finns det också enligt expropriationslagen möjlighet att expropriera en fastighet. Det finns ett uttryckligt stöd för det när det handlar om grov vanvård. Detta gäller alltså även om det inte är så att en fastighet kommer ut på marknaden. Och det som ledamöterna lyfter fram är ju just en sådan lösning, att gå in med förköp. Allt det här som jag räknade upp, den möjligheten finns ju redan idag. Och det är därför som det är relevant att ta upp det, herr talman, i en sån här debatt. Det finns ju också även föreläggande enligt PBL. Så till frågan om förköp. Ja, regeringen tittar ju på detta. Vi har genom tilläggsdirektivet till den utredning som arbetar med detta riktat in detta mot den organiserade brottsligheten samt en möjlighet för att stärka skyddet för det militära och civila försvarets intressen. Och där finns det förslag på en förköpslagstiftning för just de här ändamålen som vi bereder i regeringskansliet. Men det finns ingen anledning att vänta med att använda de verktyg som finns i lagstiftningen, som är kraftfulla verktyg och som alltså gäller även om en fastighet inte är till försäljning. Det är det som ledamöterna missar i sitt resonemang här. Och med det sagt så kan jag alltså inte uttala mig om förhållanden i det enskilda fallet, utan det här är generell verktygslåda som är kraftfull, precis som Adrian Magnusson efterlyste. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Adrian Magnusson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Det som ministern däremot missar i sitt resonemang, det är ju att det här har ju nu hänt. Vi har en situation i Perstorp där vi har en stor fastighetsägare som har gått i konkurs och där en kommunal förköpslag i det här fallet då skulle kunna innebära att kommunen skulle kunna köpa de här 450 lägenheterna, de här fastigheterna som Kupolen äger, och på så sätt börja komma till rätta med de problem som den här dåliga marknadsidén som Kupolen har bedrivit har genomfört. För det är ju egentligen det som är problemet här. Kupolen, fastighetsbolaget, det finns säkert många andra fastighetsbolag i det här landet som har gjort liknande,
har ju aktivt bedrivit en bostadspolitisk idé där syftet har varit att locka till sig människor som har betalningsanmärkningar och andra svårigheter i livet som man måste ha full respekt för. Men det har varit hela idén, att de här människorna ska flytta in i lägenheterna. Det har ju lett till stora skulder och till bristande underhåll, och nu sitter man då i en situation där 450 lägenheter, och det är många fler som bor i de här lägenheterna förstås, där de här lägenheterna helt enkelt ägs av fastighetsägare som har gått i konkurs. Och det är ju där vi står. Hade vi haft en annan lagstiftning, hade vi inte haft en borgerlig regering 2010 som aktivt avskaffade den kommunala förköpslagen, Kristdemokraterna till exempel så hade röstat för den här kammaren, så hade ju det här kunnat kanske åtgärdas. För sedan 2010 så har ju de här problemen bara förvärrats. Social dumpning, som jag hoppas statsrådet kan erkänna existerar, som i Perstorp, har ju förvärrats sedan 2010 helt enkelt. Det är bara att konstatera. Och i det här fallet som vi ändå diskuterar, jag tycker ändå att vi måste kunna diskutera fall som händer ute i det här landet. I det här fallet som vi diskuterar så hade en kommunal förköpsrätt kunnat innebära att kommunen som ser den problematik som finns i Perstorp kunnat gå in och köpa de här 450 lägenheterna. Statsrådet hänvisar också i sitt svar, både i sitt första inlägg och sitt andra inlägg, till en massa andra verktyg som han menar skulle vara mer kraftfulla. Det kanske de är. Statsrådet får gärna redovisa hur många gånger de här verktygen har använts de senaste 15 åren och hur rättspraxis ser ut, för det har jag faktiskt inte koll på. Men om de är så kraftfulla så finns det förmodligen väldigt många exempel på när de här verktygen har använts för att komma till rätta med den här typen av problem som nu finns i Perstorp och som finns i många andra kommuner. För det är ju så, herr talman, att social dumpning förekommer i det här landet. Vi har en situation där människor som av olika anledningar har fått svårigheter i livet eller som är i en utsatt situation lockas till andra kommuner, och då skapar det ju såklart en svår situation för den kommunpolitiska ledningen i den kommunen. I Perstorp till exempel så finns det ju berättelser, och de är vederlagda både av media och av andra som har granskat detta, att kommuner har sagt att vi kan betala hyran den första månaden och flytta till Perstorp. Och därefter så kan du klara dig själv. Man har aktivt uppmanat människor att bosätta sig i de här lägenheterna som då har svartmögel, där trasiga fönster inte byts ut och där människor lever hälsofarliga lägenheter helt enkelt. Nej, det är ju så, trots allt, att det finns inget förbud i det här landet mot att göra dåliga affärer. Det finns det många exempel på genom historien. K-Polen har uppenbarligen gjort en dålig affär, och den stora faran nu är ju att det kommer en liknande aktör med en lika dålig marknadsidé som vi inte kan stoppa. Vi kan inte stoppa dåliga marknadsidéer. Och att de här människorna som bor i de här lägenheterna och Perstorps kommunledning befinner sig i samma situation. Att ingenting blir bättre. Att det snarare blir värre. Det här skulle kunna vara en chans för en kommun som Perstorps kommun att få en nystart kanske. Att kunna säga att vi kan göra någonting åt det här fastighetsbeståndet. Vi kan ge de här människorna som bor i de här fastigheterna en bättre tillvaro. Och inte som nu då riskera att det kommer en ny oseriös aktör som driver en lika dålig bostadspolitisk idé, eller som Anna Wallentheim sa, ännu sämre än vad K-Polen har gjort. En kommunal förköpslag, om den inte avskaffas av den borgerliga regeringen 2010, hade varit ett kraftfullt verktyg. Och jag kan bara beklaga att den här regeringen inte verkar beredd att titta på den frågan. Tack, herr talman. Tack så mycket. Då går ordet till Anna Wallentheim, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr talman, och tack ministern för svaret. Men uppenbarligen finns det ju ett glapp i det svaret vi har fått. Ett glapp mellan de verktyg som finns på pappret och den verklighet som människorna i Perstorp lever i. För det är just det som är kärnan. Vi vet att annan lagstiftning finns, det finns ingripanden som är möjliga, men används de i den utsträckningen som ministern hänvisar till? De befintliga systemen räcker ju tyvärr inte till i praktiken, särskilt inte i mindre kommuner med begränsade resurser och med ett väldigt ensidigt fastighetsägande. Vi har ett problem att ett bolag ägde så extremt många fastigheter i en liten kommun som Perstorp och svek de människorna som bodde där. Herr talman, varken jag eller min kollega Adrian Magnusson försöker efterlysa några snabba och ogenomtänkta förslag eller reformer. Vi efterlyser en vilja om att pröva nya vägar, och i det här fallet att regeringen skulle kunna tänka sig att presentera en ny förköpslag för att just hjälpa mindre kommuner runt om i hela landet. Att titta på hur vi kan stärka kommuners möjligheter att agera, att ta små kommuners verklighet på allvar.
Därför jag tror att det är det bottnar ner till. Här finns inte alternativen och kommuner måste kunna ta sitt ansvar och hjälpa sina medborgare. Perstorp förtjänar det. Alla de människor som har blivit drabbade förtjänar det. Inte bara i Perstorp utan som är i samma situation runt om i hela vårt land. Och där har politiken ett ansvar och förköpslag skulle kunna göra skillnad. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Ja, jag har ju svarat på frågan om förköpslag att vi bereder utredningsförslag med inriktning att det ska leda till att bekämpa organiserad brottslighet eller motverka organiserad brottslighet och stärka skyddet för det militära och civila försvarets intressen. Jag hoppas den här debatten ska leda till att fler får upp ögonen för hur många omfattande verktyg som faktiskt finns i nu gällande lagstiftning som kan komma in betydligt tidigare och användas betydligt tidigare. För det är väl egentligen två frågor som jag tycker hänger i luften, herr talman. Varför ska en kommun vänta till ett bolag går i konkurs? Och varför inte använda de verktyg som redan finns? Tack. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Adrian Magnusson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Då hoppas jag att när vi lämnar den här debatten så kommer statsrådet gå ut och säga till landets kommuner att ni behöver ta krafttag mot den här typen av fastighetsaktörer som finns runt om i landet. Ni behöver se till att tvångsförvalta de här fastigheterna om så behövs. Ni behöver se till att göra inskränkningar i den privata äganderätten, för det är viktigare att vi bekämpar social dumpning. Det är viktigt att vi människor har rätt till en bostad än att ni värnar den privata äganderätten till vilket pris som helst. Jag hoppas att statsrådet går ut härifrån idag och meddelar det. Att det här är den här regeringens linje, att vi ska göra ingrepp, vi ska vara redo att agera mot den här typen av fastighetsaktörer. Vi förväntar att ni gör det. Borgerliga kommunalråd runt om i landet, socialdemokratiska kommunalråd runt om i landet, sverigedemokratiska kommunalråd runt om i landet. Vi förväntar er att ni agerar när ni ser att den här typen av social dumpning förekommer, när fastigheter står och förfaller, att ni inte låter de här fastighetsaktörerna komma undan. Det är vad jag hoppas att den här ministern kommer att göra efter den här debatten och vad som kommer att vara tydliga budskapet från den här regeringen. Jag hoppas också att den här regeringen i sin retorik efter den här debatten kommer att vara tydliga med att social dumpning är ett problem i Sverige. Det är ett problem att människor i någons mening placeras i vissa kommuner. Att människor uppmanas att flytta till vissa kommuner. Att vissa kommuner helt enkelt säger åt människor att vi kan betala en del av hyran om du flyttar till Perstorp eller vad det nu kan vara för kommun. Jag hoppas att regeringen är mycket tydligare i sin retorik efter den här debatten mot att vi kan inte låta den privata äganderätten vara okränkbar. Vi måste se till att människor har bra bostäder, att social dumpning bekämpas med kraft och tydlighet och att social dumpning är ett problem i det här landet. Tack, herr talman. Tack så mycket. Då går ordet för slutreplik till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Tack för den här debatten. Den har synliggjort ett problem som behöver synliggöras. Den har också synliggjort att det finns verktyg som kan användas. Adrian Magnusson efterlyser retorik, men det här handlar ju snarare om juridik. Det finns en omfattande verktygslåda. Och jag, herr talman, vill ge ett mycket tydligt budskap till både Adrian Magnusson och de som lyssnar på den här debatten. Min förväntan på alla Sveriges kommuner är att man ska ta krafttag och använda de verktyg som finns. Varför ska en kommun vänta till ett bolag går i konkurs och det som ledamöterna efterlyser en förköpslag för att använda den som sista utväg, när det finns en rad åtgärder man kan vidta långt innan dess för alla de boende i fastigheter och lägenheter som inte håller måttet? Använd lagstiftningen, använd de verktygen, ta krafttag. Det stryker jag under på, och jag vill tacka ledamöterna för den här debatten. Och jag tror att vi är rätt så överens egentligen om att den verktygslåda som finns, den möjliggör för att vidta åtgärder till gagn för alla de boende som idag i flera fall lever i förhållanden som man kan förvänta sig att man inte ska ha i bostäder i Sverige. Tack. Tack för det, och därmed var debatten om interpellation 413 av Adrian Magnusson, Socialdemokraterna, en ny förköpslag för bättre bostäder i landet avslutad.